Idag är en stor dag. För idag ska vi få se vad vi ska prata in i kameran. Okej. Vi ska få se våra back to school grejer. Hur sjukt är inte det? Back to school grejer. Hur taggad är man inte på att flytta bara in? Förlåt mig. När man går tillbaka till back to school, tillbaka till skolan på svenska blir det. Ja. Ja, men efter jullov, efter sommarlov så vill man ha lite nya fräscha skolgrejer. Mm. Och då har vi... Som är lite peppande. Ja. Så vi ska få se dem för första gången idag. Jag kom på en idé. Kan vi inte ha så här? Nu vet jag inte om vi klipper bort det här, men jag säger det ändå. Man kanske skulle kunna ha en utlottning där vi skriver ett litet citat eller en liten quote på någon utvald produkt. Och så kan vi lotta ut det. Men alltså, kan ni inte kommentera om ni hade tyckt att det var kul att så här, vi lottar ut en valfri back to school produkt och så skriver vi en liten alltså en hälsning från oss. Och den kan vi komma på sen då. Det spelar ingen roll liksom. High five. Hon lärde oss till att det. Hon är sjuk idag tyvärr. Nu ska vi gå eller? Ta, glöm inte din mat där. Nej, alltså. Nu är vi på väg till den här mässan. Filmar du mig nu? med de här back to school grejerna. Och jag kom ju på att jag har ingenting på huvudet. Men så hittade vi en rosa plastpåse som jag har gjort som en rosett. Nej. Jag återkommer, jag sätter på den igen. Jag har återkommit med en halvbra rosett. Det blev ju skitbra, kolla. Men det ska bli så roligt, eller hur? Polly. Ja, jag äter. Jag ser det. Ja. Det behöver du inte oroa dig för att vi skulle missa. Nej. Häng med. Okej, jag ska ta en bild nu då. På den här mackapären. Yay! Ja, det är finaste jag har sett. Den blir bra. Åh. Oh. Voilà! Jag trycker så ser jag hoppar på tre. Men man kanske ska se att det är ett ansikte. Okej, ett, två, tre. Okej, en till. Ett, två, tre. Eller, tre, två, ett. Nej. Men alltså, jag kortare än vad du vill. Okej, det får bli bra. Gud vad spännande det här är! Wow! Jag trodde det var Lego. Men titta! Ja, alltså kolla de här! Varför hade inte jag sånt här? Alltså... Men kolla! Och kolla! Det är så linjal med våra hjul. Men gud. Men det är det finaste jag har sett. Den här måste jag ju ha. En vattenväska? Ja. Men jag vill ha en sån. Jag också. Med secret pen. Wow. Invisible pen. Yeah. Alltså det är på riktigt något av det finaste jag har sett. Det är liksom glitterdetaljer på allt. Till och med på de här lapparna. Kolla här liksom. Ja men den vill man inte slänga. Nej, den här får man ju spara. Precis. Med den här pennan. Den är alltså en osynlig penna. Så när du skriver så kan du liksom lysa med en speciell liksom lampa på pennan så ser man texten. Om du har riktiga hemligheter som du inte vill att brorsan eller syrran eller mamma eller pappa ska läsa så kan du vet du vart du ska lysa någonstans. Det är ju genialiskt bra! Tack för det! Ja. Efter ryggsäcken så är detta faktiskt min favoritgrej. Det är såna här smarta öppningar också. Titta. Så där och sen så där är den tät så att inte rinner ut i väskan som står där. Det är en bra grej. Det här är då Holly. Ni ser det. Och nej.
Absolut. Vi fick en liten, eller jag fick det här. Från min Lisa. Ja, jag måste ge dig en kul. Och gulligt. Min dotter gillar. Ja, men gud vad kul. Tack snälla. Inga problem. Då måste hon ju titta på det här. Det här kommer bli ett avsnitt. Jag filmar ju nu, och då får du säga det till din dotter att du får kolla på det här. Absolut. Så kan vi passa på att hälsa till henne. Ja, vad heter hon? Minou. Minou, tack Minou och Minous mamma för att jag fick den. Men gud vad gulliga grejer alltså. Ja, så gulligt verkligen. Vi ska se om det funkar. Okej. Okay. Are you ready? Yes. Bibidi. Babidi. Nu ska vi alltså då, grejen är att vi kommer ju då göra som en, det blir en tävling. Som vi sa innan. Ja. Det blir en tävling har vi kommit fram till. Och vad, exakt vad det kommer gå ut på kommer vi att ge information om. Ja. Ja men senare. Snart. Och sen så då tävlar vi ut den här boken och så ska vi skriva lite i den. Det är alltså den här dagboken med, man har ett litet hänglås. På den här boken, det blir mycket roligare ifall den personen inte riktigt vet vad det står. Så nu kommer vi inte visa vad vi skriver, så får det bli en surprise. Precis. Sen vore det kul om den som får den här boken, eller dagboken, kanske kan lägga upp och visa på en bild på Instagram. Och tagga oss. Så ser vi det. Ja. Bra! Ja. Ja, absolut. Men ska jag hålla det i mitt djur? Vi har hittat unicorns. Det är cool att lära. Ja, nu går vi hem. Jag tycker det. Jag behöver lite. Kan inte du göra det som du brukar? Ja, smidigt. Okej. Vi fick in. Vi fick in.